Du vet att jag gör ändå saker i mitt hjärta. Bwana Yesu, unajua nimekukosea sana. Jesus, du vet vad jag har gjort för fel mot dig. Nimetenda dhambi nyingi mno mbele zako. Du vet att jag syndat mycket framför dig. Naomba majua yote nayafanya. Och du vet allt vad jag gör. Siku ya leo Bwana, Idag nakufungulia moyo wangu. öppnar jag mitt hjärta till dig. Nakufungulia uingie Bwana. Jag öppnar mitt hjärta till dig. Osha moyo wangu na damu yako Yesu Kristo. Tvätta mitt hjärta med ditt blod. Ondoa uchafu wote moyoni mwangu. Rena mitt hjärta med ditt blod. Bwana, naomba amani yako ikae pamoja nami. Gud, jag vill att din frihet ska vara med mig. Siku zote za maisha yangu Bwana uwe pamoja nami. Alla dagar i mitt liv ska du vara med mig, Gud. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu Bwana. Ta bort mitt namn i dödens bok. Lakini liandike katika kitabu chako cha uzima Bwana. Men skriv det i ditt bok. Na kuomba siku utakapokuja kuchukua wengine na mimi usinipite. Jag ber dig att dagen när du kommer hem till ditt folk, gå inte förbi mig. Bwana Yesu, nakushukuru kwamba utaenda pamoja nami. Jag tackar dig för att du kommer gå med mig. Asante kwa kunikubalia kama kuwa mtoto wako. Tack för att du har tagit emot mig som ditt barn. Asante kwa kuniokoa. Tack för att du har räddat mig. Asante kwa kufuta dhambi zangu zote. Tack för att du har tagit bort alla mina synder. Asante Bwana Yesu. Tack Jesus. Kwa jina lako Kristo na bariki yako. I ditt heliga namn, jag ber och tror. Amen. Bwana wabariki wote. Gud välsigne er alla.